Brandalarmet går och snart har vår sam ryckt ut med fart. Den stora branden i Pontypandy. Ingenting går sam förbi. Vet vart han ska hugga i. Nu är vår hjälte här. Brandman Sam oss rädda från besvär. Brandman Sam, när något går på tok, Sam är modig och klok. Han har koll på allt i byn, under mark och upp i skyn. Brandstationens gäng och Sam jobbar hårt och flyger fram. Nu är vår hjälte här.